Då är det vittnesförhör i målet med Filip Westerlund och IT-forensiker vid polisen. Och det är åklagaren som har åberopat förhöret och inleder med frågor. Varsågod. Mm, tack så mycket. Jo, Filip, jag tänkte börja med att fråga dig hur länge du har jobbat som IT-forensiker hos polisen. Sedan 2018. Mm. Och vad är din bakgrund så att säga? Vad har du för utbildning? Innan dess så har jag sysslat med felsökning och service av Apple-produkter, telefoner och datorer i 10 år innan jag kom till Polismyndigheten. Mm. Bra. Du är som sagt främst kallad att höras här kring undersökning av framförallt en, men du har tittat på fler telefoner i det här ärendet. Det stämmer. Så jag kanske passar på att fråga om det också. Men innan jag går in på det så tänkte jag bara ställa några allmänna frågor kring filmfiler och bilder. Ja. Som du kanske kan svara på, för vi har tittat på några sådana här i utredningen nämligen. I telefontömningarna och granskningarna så har det framkommit både filmer och bilder. Och jag tänker under förhöret så kommer jag visa handlingar ur förundersökningsprotokollet så kan du lättare, om du ser du någon skärm där eller? Nej, inte just nu. Jag ser om du kommer se där under ordföranden kanske. Ja, det är lite suddigt då. Lite suddigt. Ja. Vi börjar på sidan 561, tänkte jag. Som ett exempel bara. Mm. Det här är då ett filmklipp som då har säkrats vid granskning av den här rosa mobiltelefonen i ärendet. Ja. Då tänkte jag fråga dig egentligen när det gäller det här med skapande tid som jag har kallat det för på film- och bildfiler generellt så att säga, det som är angett som created. Ja. Här. Alltså den här tidsstämpeln då som anges efter rubriken created. Vad betyder den? Vad innebär den? Kan man säga att det är tidpunkt för när en viss bild eller film är tagen, skapad eller vad betyder det? Kort så är det den tidsstämpeln betyder eller står egentligen för när filen är skriven till filsystemet. Och att den är skriven till filsystemet kan ju då bero på att den antingen är tagen med en kamera, att den är skickad till sig eller kopierad till sig. Men kortfattat så är det tidpunkten då den skrivs till filsystemet. Mm. Så att det här är liksom inte per automatik ett klockslag för när då det här filmklippet är skapat per se? Nej. Nej. Utan det är en tidsstämpel i filsystemet. Ja. Mm. Och i det här fallet så har det då varit fråga om en snapfile, står det här. Ja. Snapfile. Och vad betyder det? Det där är ju en sökväg till var filen ligger i filsystemet. Och just den sökvägen som då benämns som com.snap.file_manager och sen så vidare.
det är kataloger eller mappar i filstrukturen som tillhör applikationen Snapchat. Mm. Okej. Okay. Du, och med det sagt då när det gäller så att säga tidsstämpel där. Hur, det du har sagt nu, hur förhåller det sig till de tidsstämplar som finns i tömningarna vad gäller samtal, vad gäller meddelanden? Alltså bilder, filer kontra samtal, meddelanden. Ja, det kan vara... Är det så här att, låt oss säga att en fil är tagen med den interna kameran och sparad till telefonens filsystem. Och då vid det, den tidpunkten, eller ungefär, så har det skett ett samtal. Då, vad ska man säga, då kan de två tidsstämplarna matcha eller stämma med varandra. Men generellt så... När det gäller tidsstämplar i samtal så är det en tidsstämpel som skapas av telefonen i en databas. Det är inte en tidsstämpel i filsystemet på det sättet. Mm. Så det är en tidsstämpel som skapas av telefonen och det innebär att hur förhåller det sig till så att säga verklig tid då? Ja, den är ju, vad ska man säga, lokal verklig tid. Mm. Har du ett samtal och du har telefonen inställd på dagens datum så registrerar den dagens datum. Mm. Men inte som en, vad ska man säga, en fil. Tidsstämpel. Nej. Utan det är rena siffror. Mm. Det är ju en speciell sorts tidsstämpel också. Man räknar millisekunder eller sekunder ifrån 1970. Mm. Och sen omvandlas det i de här granskningsmjukvarorna till en mänskligt läsbar tid. Mm. Och när det gäller meddelanden då? Samma sak där som telefonen eller telefonsamtalen. Mm. Att det hämtas ifrån en form av databas. Mm. Okej. Men då tänker jag att jag skulle vilja att du beskriver lite för oss hur två stycken appar funkar. Och då tänker jag mig Signal och Snapchat. Hur funkar de rent allmänt? Vi har läst lite om det i granskningspm, men du får gärna... beskriva det för oss. Ja. Både Signal och Snapchat var det vi sa. Ja. De är ju kommunikationsappar. Chattappar. Där Signal är i min mening mer inriktat på text. Och Snapchat är mer inriktat på bild och video. Båda två jobbar med en egen form eller en form av kryptering där meddelande eller det man skickar krypteras så att det inte går att avläsa under vägens gång så att säga från den når mottagaren. Och det är väl i kort det är en kommunikationsapplikation som båda är kommunikationsapplikationer men där Signal till exempel spelar mer på sin styrka om kryptering i alla fall i sina uttalanden vad ska man säga deras marknadsföring. De marknadsför sig som en säker kommunikationsapp. Signal, Snapchat, ursäkta, är väl mer en social plattform som de marknadsför sig som. Mm. Lite kort. Mm. Och sen har jag läst i då granskningspm när jag redogjort för dem så framgår det att du har påstått att den här
Appen Signal är populär i kriminella kretsar. Ja. Skulle du kunna utveckla det påståendet för oss? Jag jobbar som IT-forensiker. Vi hanterar rätt mycket telefoner om året. Och i en stor del av de telefonerna så finns applikationen Signal installerad. Det betyder inte att alla de telefonerna vi undersöker kommer ifrån kriminella. Men Signal har ett rykte om sig om att vara säkert. Och därför så ser vi det ofta i kriminella sammanhang. Mm. Det är lite så mitt uttalande. Mm, mm, jag förstår. Du och bara av ren nyfikenhet, hur skiljer sig då till exempel Signal från Encro eller Sky? Det är ju andra typer av krypterade. Ja, Signal är en applikation, alltså ett program. Encro, Sky och de bitarna, det är mer ett helt paket med mjukvara och hårdvara. Ett helt operativsystem som är byggt för att vara svåråtkomligt för yttre. För folk som inte man vill att de ska komma åt det då. Ett mer... Det är ett låst system på ett annat sätt än Signal som du kan installera på vilken, i detta fallet då har det varit iPhones, men som du kan installera på vilken iPhone som helst och då använda säker kommunikation mellan två enheter eller flera i gruppsamtal så att säga. Okej. Du, sen har du då som sagt granskat flera telefoner här i ärendet. Och bland annat så är det då som sagt den här rosa mobiltelefonen. Som utredningen visar menar jag att Marco Osman har varit huvudbrukare till. Och så är det också en telefon som jag påstår att Omar El Ali har varit huvudbrukare till. Jag kanske ska... Vet du vilka telefoner jag pratar om? Lite vagt. Hade du visat mig mina protokoll så hade jag... Ja, ja. Då ska vi se... När det gäller den rosa mobiltelefonen så ser granskningen, det är en ganska omfattande granskning. Jo, men jag känner igen det beslagsnumret. Ja, okej. Okay. Yeah. Nummer. BG89885-1. Japp. Yep. Ja. Den... Och sen när det gäller Amas telefon. Åklagaren, är det åberopat i bevistemat enligt din uppfattning? Amas telefon. Jag väljer att ställa frågor om den också eftersom jag menar att det är relevant. Ja. Och sen är det då på sidan 919 så är det BG 89 883-5. Nu är det väldigt suddigt här. Så det är de två telefonerna som jag främst tänkte ställa frågor till dig kring. Och då är det så att vid granskningen av de här två telefonerna så har det då säkrats chattar i appens Signal. Ja. Ja. Och då är min fråga till dig, de chattar i Signal som har säkrats i de här två telefonerna, meddelandena där, är de skrivna och
mottagna just i respektive enhet, alltså mobiltelefon? Efter, just i detta fallet så har jag ju skrivit ett kompletterande PM. Och ja, när det gäller skrivna You are the only participant. Då är, har vi inte Advokat Albadi med oss. Här igen bara. Då, och det var fråga, det sista du sa tror jag Filip var att skrivna meddelanden. Ja, precis. Lite kort om hur Signal själv visar sina meddelanden i applikationen. Så är det som ja, vad ska man säga, textrader, chattbubblor. Och där ser du inte varifrån, vilken, om det har varit ifrån en annan enhet och fått ett meddelande ifrån. Du ser vilken användare du har en kommunikation med. Men sen så i det här PM:et så förklarar jag också att du kan ha länkade enheter kopplade till ditt användarkonto. Och när du tittar i användargränssnittet så kan du inte se om det är skickat ifrån en länkad enhet eller mottaget av flera enheter. Däremot så i databasen som ligger bakom det hela ligger i filsystemet. Alltså en fil som håller reda på vilka meddelanden som har skickats och tagits emot. Där finns en växel eller en kolumn, ett fält som beskriver om meddelanden som har skickats. Det är bara utgående meddelanden då, skrivna meddelanden. Om de har skickats ifrån den lokala enheten, alltså den enheten du är inloggad på. Eller om den har skickats ifrån en länkad enhet. I de här fallen så visade den växeln och det fältet visade att inga av meddelandena var skickade från en länkad enhet utan att de var skickade från de lokala enheterna. Mm. De som ni hade undersökt alltså? Yeah. Ja. Och vad gäller för mottagna meddelanden då? Där går inte att se, det går bara att se vem från meddelandet är skickat. Och du kan inte heller se när du skickar ett meddelande till vilka länkade enheter hos mottagaren den hamnar hos. Utan det enda som har gått att se det är när det är skrivna meddelanden och om de är skrivna, alltså skickade meddelanden, om de är skrivna på den lokala enheten eller en länkad enhet. Mm. Och vad gäller för samtal, alltså signalsamtal till och från? I samma databas där så går det inte att se om de är mottagna eller uppringda ifrån en länkad enhet, utan det gäller bara skrivna meddelanden. Så att när det gäller samtal så då går det inte att se genom databasen på samma sätt. Det är väl kortfattat det svaret där. Mm. Okej. Och så tänkte jag fråga dig lite kring det här med namn i de här undersökningarna och extraktionerna och så, alltså ja. De olika namnen som figurerar,
För det, jag och vi har uppmärksammat det är ju att det varierar lite beteckningarna, hur de ser ut. Du tänker på användarnamn då? Användarnamn tänker jag på, ja. Så jag tänkte börja med att visa dig från den rosa telefonen. Sidan 550 i granskningspm. Det är mina markeringar här i ett granskningspm. Men då när det gäller Kings King till exempel. Ja. Så är ju då hela användarnamnet, så som jag har förstått det, Kings King. Ja. Profilnamnet är Kings. Och så är det ett family name som är King. Men användarnamnet i så att säga signal är då vad jag förstår Kings King. Är det korrekt uppfattat? Ja, det är ju en sammansättning av det så att säga. Det blir ju ett användarnamn. Ja. Allting beror på hur det här mjukvaran som läser de här extraktionerna, var den bestämmer, men var den hämtar informationen från. För att, som sagt, där finns väldigt många databaser i telefonen. Och detta är en finns här, eller detta gäller signal, denna tabellen. Ja. Ja. Där är det ju uppdelat då i att profilnamn och family name, eller profile name och family name, blir någon form av fullständigt namn. Mm. Och sen vet jag inte hur du menar med att det dyker upp på olika sätt i olika... Jag tänkte komma, okay. Jag ska komma upp till det och visa exempel på det från extraktionerna. Ja, nej, men absolut. Ja. Men profilnamnet, var härstammar det ifrån så att säga? I detta fallet så härstammar det ifrån signal. Mm. Och har du någonting med det tillfälle då så att säga konto skapas eller? Antingen när det har skapats eller vad man har valt att kalla sig. Mm. Och detta är ju namn som är hämtade ifrån signal. Detta är inte namn som är inskrivna av den lokala användaren så att säga, utan detta är ju profilnamn, användarnamn som är hämtat från signal som mottagaren då. Om detta är från, i detta fallet så har vi en local profile längst ner som är Kings King, vilket då är det lokala användarkontot. Mm. I den här enheten så att säga. Ja, precis. Mm. Och dens kontakter då. Mm. Ja, för om man sen tittar på sidan 551 till exempel då i granskningspm:et där det finns då en sektion från då chatt mellan Kings King owner och George, då är det alltså Kings King och owner, det är den lokala profilen eller? Ja, precis. Alltså det är vad mjukvaran lägger till detta för att underlätta för, vad ska man säga, betraktaren, alltså granskaren, och förklara att detta är ägarkontot, alltså det lokala kontot. Mm. Och här står ju motparten då angiven som George, medans det fullständiga profilnamnet eller användarnamnet är George H, enligt signal. Ja. Varför står det bara George här? Det är någonting som mjukvaran har tolkat det. Hur den har... hur det är programmerat att tolka just den tabellen. Mm.
Och i detta fallet så har den då valt att visa telefonnumret som är en form av användar-ID i signal. Och den första delen av användarnamnet. Mm. Ja, du, jag ska ta något mer exempel här. Sidan 568 som bilaga 1 till samma granskning. Då är det ju den här chatten då som är av central betydelse här i utredningen och som vi har tittat på flera gånger om. Men när det gäller namnen så står det i den här extraktionen med pratbubblor då, ja. Att den sker mellan, och det är också signal alltså, mellan George och Kings Kings owner. Alltså där står det inte Kings King utan Kings Kings, där är ytterligare ett S. Och hur kommer det sig? Nej, alltså det är ju samma sak där. Det är en tolkning. Tolkningsfråga om mjukvaran. Hur den tolkar det. I detta fallet så har den inte ett... vad heter det? Ett telefonnummer som ett ID. Och då... nu är inte jag som har programmerat mjukvaran. Mm. Men då kan det vara lämpligt att ta någonting som man då känner igen som Kings. Och sen så lägger man precis som man gjorde i den övre. Alltså där du har telefonnummer och George. Så lägger man första delen av användarnamnet. Mm. Så det är hur mjukvaran tolkar, yeah. Som du säger. Yeah. Ja. Men det vi kan vara säkra på det är att, så att säga, att det är de här två användarnamnen som kommunicerar, men att mjukvaran har, yeah. kallat dem lite olika beroende, yeah. på vad det är för typ av extraktion. I databasen så är allting angivet i vad ska man säga, unika ID:n som är, ja, allt mellan 10 och 25 siffror långt som mjukvaran sen kopplar med de här namnen. Så att egentligen så skulle detta varit om man kollar rakt in i databasen utan att koppla namnen till de olika ID:na, så det har stått en lång siffror- och bokstavskombination istället. Och mjukvaran förenklar för den som ska granska eller betrakta, och då hämtar den användarnamnet. Och ibland så hämtar den det på olika sätt i lite hur den ska presentera det. Mm. I detta fallet då i pratbubblor. Mm. På sidan 619, det är också en bilaga till det här granskningsschemat, då är det då en annan signalkontakt som Kings Kings har kontakt med, och det är användarnamnet O. Ja. Och det återkommer sedan sidan 648 återkommer i en sammanställning av sidan 648. Det är en sammanställning av samtal som har gjorts, alltså av samtalsloggar från två olika enheter då, den här rosa mobiltelefonen och den mobiltelefonen som är tagen från Marco Osman. Och när det gäller O då så är det presenteras det också lite olika här, ja. Så då är det när det är utgående samtal från den rosa mobiltelefonen som är markerat i grönt här. Ja. Så presenteras O som O. Användaren med telefonnummer som slutar på 9418. Och sen när man har tittat i då just den här telefonen med nummer 9418. Ja. Så presenteras det som OO. Ja. Och
Och det är samma sak där. Det följer samma vad ska man säga, mönster som mjukvaran gör i den gröna då. Att från alltså avsändaren, alltså den lokala användaren, den får ska man säga, profile name, alltså den första delen av i den här tabellen, den får den två gånger. Primecrime.se I Kings Kings eller OO, beroende på vad som är lokalt. Ja, då förstår jag. Då är det inte att så att säga Kings King har fått ett extra S, utan att det är så att säga ja. King eller Kings som har blivit dubbelskrivet i den här läsningen, tolkningen. Ja. Och samma sak med OO. Ja, men du, då förstår jag. Jo, sen när det gäller den här rosa mobiltelefonen då, så har vi tittat på lite konton som har varit i den här telefonen. I granskningspen var det på sidan 544. Och då är det några Snapchat-konton, bland annat ett Snapchat-konto som heter Achnad_Q2020. Mm. Och det som vi har gått igenom i det granskningspm:et, det bygger på ett PM som du så att säga har författat separat på sidan 669. Ja. Det känner du igen, ja. Va? Ja. Och då är det då bland annat, det avser då kontot Achnad Q 2020. Och hur ska jag tolka de uppgifter som du anger avseende det här kontot i ditt PM? Du ser dem längst till höger här. Du menar skapande? Jag menar skapande från och skapande till. Det står angivet här skapande från 2021-07-20 klockan 17.25. Ja. Och sen skapande till 2021-07-24-18.09. Ja. Vad betyder det? Aktiviteten, vi kan börja med hur undersökningen gjordes. Det är att jag har baserat aktiviteten på mängden filer i de olika användarkatalogerna som finns under Snapchat på den aktuella enheten. Och där är det så att varje katalog får ett unikt namn. Och då är det då ett katalognamn följt av det här user ID som blir namnet på den här mappen. Och den innehåller i sig en mängd filer som är då bilagor, mottagna eller skickade. Jag tror jag har skrivit det också. Bilder, filmer eller ljudklipp. Och de filerna har ett skapande datum i filsystemet från den tidpunkten. Och den senaste filen då som skapades är skapande till tidpunkten. Så däremellan har de, vad står det, 845 eller... Jag ser inte riktigt. Ja, 845. 845 filerna skapats i de här katalogerna för just den här användaren då. Achnad_Q2020. Mm. Det är väl lite det. Ja. När används det här kontot Achnad Q2020 för första gången i den här telefonen? De spåren vi har
Och det vi har sett, det är just mellan, eller det är det första spåret vi har att, att kontot har använt. Den 20 juli, klockan 17.25. Ja, precis. Mm. Lokaltid. Ja. Och dessförinnan inga spår av att kontot använts i telefonen? Nej, det, utan i den här undersökningen så har det varit den tidpunkten som är den tidigaste då det kontot har några spår. Mm. Och sen när det gäller kontot Bentley och Bentan, där står skapande från 19 juli klockan 22.01 fram till klockan 22.45. Ja. Förhåller sig på motsvarande sätt där, ja, eller? Det är också, just i det fallet så är det väldigt begränsat tidsspann. Och där är de första spåren då 22.01 och det sista som har skapats under det kontot, eller som då är ett, en bilaga, det är 22.45 tror jag det står. Mm. Det är de spåren vi har kunnat hitta. Mm. Ja, och sen så är det ett par Snapchat-konton till som har använts i den här telefonen. Och det är det här Marco_Osman och så är det PickPick6. Ja. Och om du ska jämföra användningen av de här två kontona i förhållande till de två, Achnad Q och Bentan 13. Vad är din kommentar där? Ja, jag får ju gå på antalet filer och tidsspannet. Då är det ju Marco Osman som har använts mest, har lagrat mest filer, och det här PickPick då har, vad ska man säga, skapats i filsystemet bara några minuter efter att den första spåret av Marco Osman dyker upp i den. Mm. Och sen så växlar de lite mellan varandra. Det som är ganska sammanhängande här är att de det är ganska ofta i närhet av varandra. De, där är aktivitet på dem. På Marco Osman och PickPick? Ja, precis. Mm. Okej. Okay. Mm. Och så är det över en längre tid, så att säga. Det startar redan den 13. Redan den 13 fram till den 24. Ja, fram till den 24. Mm. Okej. Okay. Och sen så finns det också ett annat konto som har brukats i den här telefonen. Och det är en Facebook-applikation. Sidan 670 är din rapport från den. Och även den har vi gått igenom vid genomgång av granskningen. Ja. Och då är det Facebook-applikation med namnet Ahmad Kasim. Ja, det är Facebook-ID och applikationsanvändningen då. Ja, precis. Ja. Ja. Och när installerades den här applikationen i telefonen, kan du säga det? Alltså utifrån det jag ser här så är den första aktiviteten den 20 juli runt 8:50 tiden på kvällen. Nu ska vi se aktivitet från tid och till tid. Ja. Ja. Och då är det från klockan 20.47 till klockan 22.09 den 20. Ja. Ja. Och tidigare finns det någon Facebook-aktivitet? Inte som har gått att se på detta sättet. Ingenting som vi har sett, nej. Och samma sak där. Det enda kontot vi hittar spår efter, det är just detta kontot med det ID:t.
När det gäller Facebook eller? Ja. Mm. Okej. Okay. Och då är det ja, tidsmässigt avgränsade användningstidpunkter här ser vi. Ja, precis. Det är fråntid och tilltid. Detta är plockat från en databas som heter Knowledge C. Som Apples enheter använder för att ja, spåra användning. Kanske lite fel ord att använda, men det är väl mer för att förhöja användarupplevelsen som det liksom, den loggar väldigt mycket och däribland då loggar den hur mycket man använder en viss applikation och liknande. Och därför blir det ganska detaljerat om hur de här applikationerna har använts. Mm. Okej, okay, sen hade jag en fråga till. Och det gällde då Amas granskning. Sidan 933. Den har vi också gått igenom här sen tidigare. Och då gäller det i signaltömningen så är det angivet användarnamn MKMK. Ja. Och sen så har man även då påträffat namnet HHGGG vid granskning av appen. Ja. Ja. Och hur förhåller sig de två till varandra? MKMK och HHGG? Just i detta fallet här så är den här informationen är hämtad ifrån telefonens adressbok, alltså den lokala adressboken. Och där, vilken information? Name, alltså HHGGG. Ja, ja. Det är hämtat därifrån. Okay. Och sen så har man då, eller har man, utan har den adressboken är synkroniserad med signal. Och signal i sig annonserar det ursprungliga namnet, alltså MK. Det är det som användaren har valt att skriva in. När den då har ja, valt sitt namn på sitt signalkonto. Men sen så har den som har telefonen som då är granskad här valt att döpa om den kontakten i adressboken till HHGGG. Mm. Så det är därför den dyker upp som ja, du har, jag tror du har längre ner i den där rutan så har du datan som finns i databasen. Och då är det då profile name MK. Mm-hmm. Okej. Okay. Mm. Ja. Ja, men det är bra. Tack. Vi ser om försvararna har några frågor också. Om ja. Vi börjar med advokat Pettersson. Nej, tack. Advokat Nilsson. Nej, tack. Advokat Karlsson. Nej, tack. Advokat Hanna. Ja, tack. Hej Filip. Hej. Känner du till att även poliser använder appen Signal som är en gratis app? Det betyder ju inte att man är kriminell, inte sant? Det stämmer. Tack, inga ytterligare frågor. Vi ser advokat Al-Badi någon fråga. Tack. Filip, jag bara funderar, vad har du för utbildning? Utbildning som... Hur menar du? Du får gärna precisera. Ja, har du någon examen eller jag tänker mer på... Jag har en gymnasial utbildning och därefter så har jag en hel del Apple-certifieringar inom både mjukvara och hårdvara. Och efter det så har jag gått en hel del av utbildningarna som Polismyndigheten erbjuder. Okej,
Och jag tänker så här, finns det någon kvalifikation för att arbeta som IT-analytiker hos polisen? Det är inte kopplat till någon examen eller liknande då, om jag uppfattat dig rätt? Nej, det stämmer. Okay. Jag vill bara kontrollera att jag uppfattat dig rätt, Filip. Ja. På inledningsvis där av åklagarens fråga om meddelanden och länkande enheter samt samtal. Yeah. Så vill jag bara kontrollera om jag uppfattade dig rätt. Det enda som har gått att se är skrivna meddelanden, om de är skrivna på den lokala enheten eller den länkade enheten. I samma databas går det inte att se om de är mottagna eller uppringda på en länkad enhet. När det gäller samtal så går det inte att se genom databasen på samma sätt. Är det korrekt? Det är korrekt. Okej, och då blir min fråga så här då. Om ett konto har varit länkat till en annan enhet, men att man till exempel har tagit bort den länkade enheten, så om jag uppfattar dig rätt där i min föregående fråga, så går det inte att få fram någon historik på att det kan ha varit så? Inte när det gäller samtal, nej. Inte när det gäller samtal, men menar du då att det går att se till exempel då på... ja, någon historik kring länkade enheter? Får ni fram det på databas? Det är inte en historik på länkade enheter, men varje meddelande har det här fältet om det är skickat ifrån en länkad enhet. Ja, och då är det... Ja, okej. Ja. Okay. Ja. Men då går det alltså helt enkelt inte att utesluta att Omars telefon har varit länkad eller inte? Eller, generellt så kan den ha varit länkad till någonting, men meddelandena som är framtagna, jag tror jag hade en bilaga där där siffran 0 då är indikatorn på att det är ett lokalt skrivet meddelande, den beskriver att det är skrivet ifrån den lokala enheten. Precis, men som sagt, du skriver ju också att det finns en teoretisk möjlighet att samtal skulle ha kommit in även till en länkad enhet eller ringts från en länkad enhet. Ja, samtal, absolut. Ja. Okej, okay. Ja, men då så, tack. Det var de frågorna. Någon ytterligare fråga till Filip? Primecrime.se. Nej. Då är förhöret slut. Tackar. Jag ska fråga Filip.